77 KONE tractionometer with 19 degrees. I really like that. Södra Centralgatan 10. The last shaft on the left. Fan, jo. Fan, gick ner på ettan. Have photo cells in this door. Why do we going down to one? Here it works. It has no waiting time. It disappeared directly. I like the fact it is a glass shaft. Kommer det hiss? Nej, kommer det på finningen. Det funkar ju för dig, ja. Ja, men det funkar ju för dig när du åkte upp också nu. Från ettan. Ja, till tvåan, ja. Ja, den gick trappan upp. Ja. Prova väl, eller jag tror han fungerar. Ibland gör han sådär. Prova igen. Varför jag lät någonting? Du har inte nått. Nej. Nej. Fan, det är någon som busar. Det är, liksom är inte du som busar. Nej. Ibland gör han sådär. Han gjorde sådär för quest och sen hoppade och flyga på taket. Då var det mellan två våningar han gjorde ett. Jaha. Han gjorde det två gånger för mig. Jag åkte från trean till ettan när jag åkte från BV. Det var lite två. Ja, fast stå utanför så att säga, jag tror att det inte är du. It's a weird elevator. You're going down again for some reason. I need to skip one. Very weird.